Låt oss prata lite om operatorer. Schrödingers tidsoberoende ekvation har jag skrivit ut här. Den ser ju väldigt kompakt och enkel ut. H-tak är Hamiltons operator. Operatorn som ifall man hittar egenfunktionen till den ger energin. Låt oss titta lite på Hamilton-operatorn. Den är här utskriven för en partikel. Och igen så betonar jag att det är en operator. Så tillvida att den utför två matematiska operationer på vågfunktionen. Dels en dubbeldifferentiering. Här är den första biten som motsvarar den kinetiska energin. Och dels en multiplikation här där vi multiplicerar med den potentiella energin. Den här operatorn har vi namngivit efter den matematiker som har bidragit med mycket av den matematik som vi behöver i kvantmekaniken, William Hamilton. Operatorn är en operator för den totala energin. Där den här första biten är definierat på följande sätt. Vi har nabla i kvadrat här. Där nabla i sig själv är en vektor. Där differentierar vi avseende på x, y och z-koordinaterna för en given partikel. Och v här igen är operatorn för den potentiella energin. Schrödinger-ekvationen är en väldigt speciell ekvation. Och matematiskt så tillhör den en klass utav ekvationer som kallas för egenvärdesekvationer. Egenvärdesekvationer har det gemensamma att de har den här formen som jag har skrivit ut här. Det innehåller dels en operator som opererar på en funktion. Och att det här är lika med något skalärt reellt tal gånger funktionen. Och när vi generaliserar egenvärdesekvationer så brukar vi skriva ut dem på det här sättet. Där stora omega är en operator som opererar på en funktion som är lika med egenvärdet utav operatorn givet att f är en egenfunktion till operatorn. Igen, dessa ekvationer kallas för egenvärdesekvationer. Den här operatorn är en generell operator. Den skulle kunna vara en spegeloperation eller att man differentierar eller gör någon annan matematisk manipulation utav funktionen f. Omega här är en konstant faktor, ett egenvärde. Och f är då egenfunktionen till den här operatorn. Funktionen f har ett egenvärde som motsvarar lilla omega. I kvantmekaniken så försöker vi att konstruera operatorer som motsvarar observabler. Ifall vi tittar i Schrödinger-ekvationen som vi har sett den hittills så är vår operator den Hamilton-operatorn och egenvärdet i energin. Men vi skulle kunna generalisera det här genom att först att säga att vi ser att vi har en energioperator och att vi får ett egenvärde som en energi. Vi skulle kunna utvidga operatorer till andra observabler, till exempel moment, linjärt moment, dipolmoment eller vinkelmoment. Så den generella konstruktionen vi kommer att använda i kvantmekaniken, då vi är ute efter en viss observabel, någonting som kan mätas i ett experiment, det är att vi måste hitta operatorn som motsvarar det experimentella mätningen. Så att vi säger att omega är en observabel och omega hat är operatorn för just precis den här observabeln. Och att lilla omega är egenvärdet eller värdet utav observabeln omega. I ett klassiskt system så bestäms detta fullständigt av
var partiklarna befinner sig i systemet och deras rörelse, deras hastighet, det vill säga det linjära momentet. Givet de här två egenskaperna så är systemet fullständigt bestämt. På samma sätt är det för egenskaper i kvantmekaniska system. Operatorerna för observabler är funktioner utav operatorer för position och moment. Och då gäller det att konstruera de här operatorerna. Och jag skriver här nedan att i positionsrepresentation av vågfunktionen så uttrycks positionsoperatorn, x-tak här, väldigt enkelt, bara som koordinaten x gånger. Och så ska den här operera på vågfunktion. Den linjära momentet dock är inte ett tal utan en differentiering. Så vi tittar här på ett exempel nedan på en fri partikel där Hamilton-operatorn bara innehåller den kinetiska energioperatorn. Vi vet att det här ska bli är då operatorn för den kinetiska energin. Vi stoppar in operatorn här. Det här i:et börjar vi med att förenkla. Minustecknet här är i kvadrat. Så nu kan vi ta allting som ska kvadreras och stoppa innanför parentesen här. Bara 1 genom 2 m kvar. Den här operatorn identifierar vi att det just precis är operatorn för det linjära momentet och ersätter den nu med det uttrycket. Vi opererar nu med den på vågfunktionen och eftersom vi känner till att den fria partikeln är en egen funktion utav den linjära momentoperatorn med värdet p, så ersätter vi operatorn med egenvärdet. Och vi vet att p är lika med m v kvadrat. Och när vi dividerar med m här i nämnaren så kommer vi få att den kinetiska energin är lika med m v kvadrat genom 2. Och det här känner vi ju igen ifrån den klassiska mekaniken. Vi tittar på ett annat exempel. Den klassiska potentiella energin skrivs som till exempel här har jag skrivit ut hur den ser ut för en harmonisk oscillator med en kraftkonstant. Motsvarande operator i kvantmekaniken skrivs ut på följande sätt. Där x:et här, operatorn, är faktiskt positionen sig själv. Det andra exemplet är väl vinkelmomentet som i klassisk mekanik uttrycks som krossprodukten mellan positionen och momentet. Vi tar nu ersätter de klassiska uttrycken för R och P med de kvantmekaniska och ser nu att operatorn för vinkelmomentet är krossprodukten utav positionen och nabla operatorn som har multiplicerats med h-streck över i.